Tiderna Kolla! då? Dan! Välkommen! Det är vad den här bakluckan säger. Vi kör den en gång till. Snälla din också. Ska sänka fläkten. Välkomna till ett avsnitt med nya köpet. V70 T5an. 250 hästkrafter. Vad har vi egentligen fått? För 5000 kronor, det ska vi ta reda på nu, så att vi ska upp med den på lyften. Jag ska bara plocka ur sommarhjulen. Det här är ju V70s 17-tums aluminiumfälg, vilket ingick för 5000 spänn. Var det någon vikt i den här fälgen, eller? Det kan vi ju vara glada över. Sommarhjul, sommardäck, jag kan inte prata. Obligatoriskt. Men titta! Här var det grejer! Där är bra. Här är bra. Koilverktyg, bra. Nya hjulbult, den kan jag ta. De här sparar vi, lägger bort dem på bänken. Not good. Jag sa ju Gurra att det saknas någonting. Nej, den var täckt. Original. Och där inne har vi en sån här, för den hade brunnit. Så den har vi. Det saknas ett puss här. Men vi behöver gå igenom vad det är som klonkar. För att någonting har blivit tokigt när de har monterat coils på den här. Det ligger coils i bilen. Så de lär ju vara till bak, antar jag. Grejen är, alltså jag förstår dem. Det är inte lätt att montera coils om man inte har rätt grejer. Om man inte har en billyft, om man inte har mutterknack och grejer. Så det kan vara vettigt att kolla hur framcoilsen egentligen är ihopmonterade. Så vi ska upp i luften här. Det kändes bra. Jag ska ta av båda hjulen och titta hur det ser ut innanför. Passenger. Det är krispigt väder ute, det är det. Ska vi kolla om det är en anliggande någonstans? Det kan vi börja med. Godkänt. Nu ligger parken i och för sig. Ta bort det här och kolla. Det här är inte rätt. Det här är inte rätt. Oj. Oj. Jag tror, ja, men det ska vara så. Kan du ta det där igen? Jag sa ju, om de monterar ihop det här fel, då kommer när bilen fjädrar ur, då kommer hela fjäderbenet ge upp. Det har hänt. Det har sackat ihop, det har liksom gett upp innan citattecken. Kolla, det har släppt från topplagret. Du, ta fram den här vingmuttern. Ja. För det är den de inte har satt dit. Jag tror att hela fjäderbenet har separerat. Ja, jag tar av hjulet, du tar fram vingmuttern. Vi hittar ju den här i skuffen. Den där ska ju sitta högst upp på en coilover. För att hålla ihop, vad blir det då? Hålla ihop, den sitter ju under topplagret där. Ja, vi tar loss hjulet här, får se. Inte en enda knack. Jo, två knack där. Vad har vi här? Om du rör lite på benet. Där uppe ska ju lagret vara draget mot mot lagret där uppe. Det sitter liksom inte ihop längre. Och sen hade vi det här också, här nere. Det var det här jag såg igår på vägen hem. Jag vet inte om jag kan zooma i efterhand kanske. Mm. Bulten sitter med, ja, ni ser, för hand, ett varv typ. Och så här, varför har de stripat här när det finns ett fäste här för den? Där ska den ju sitta. När man låter bromshoket hänga i bromslangen. Ja, men det där måste ju lösas i alla fall. Jag tror inte jag kan lösa det här utan att plocka ner benet. Nu måste jag tänka. Jag tror vi ska ta ner den här och ta ner fjäderbenet och sätta ihop det igen på rätt sätt.
Det här blir spännande. Ska vi, du kommer nog få hjälpa mig. Vi plockar ner benet så tittar vi vad vi har här egentligen. Så vill ni veta hur man monterar coils på riktigt så finns det en guide på min kanal. Det här är livsfarligt. Usch, ont i magen. Alltså det här ska ju vara en del. Alltså det här ska ju upp i en del med fjäderbenet. Så här ser det ut då. Nu har vi fått ner benet. Så här ska det vara. Här är fjädern. På med fjäderbensbussningen. Eller fjäderbens, ja, den som håller fjädern egentligen då. Den här hittar vi i bagageluckan. Den ska sitta här. För att hålla ihop det här paketet. Sen ska man montera dit lagringen. Och sen ska man montera dit bussningen och bulten som håller i det. Det gör ju att lagret inte kan komma ur. Nu satt det så här. Vilket gör att så fort det blir negativ belastning så trillar fjäderbenet ner. Totalt livsfarligt. Herregud, följ instruktionerna. Vi måste åka till Biltema eller Mecco och köpa sånt där lager. För vi hittar inte ens det. Eller den där bussningen. Den som är där. Vi sätter ihop den här delen och sen åker vi och handlar lite. Så där då, back in the business. Nu har vi den. Och så kör så det ryker bara. Vad är det de säger? Vi har snipers i ryggen. Ain't going nowhere! Ska vi passa på att sänka och höja lite om vi vill. Jag tänker att vi sätter dem där det är noll i preload. Där. Då är han. Jag håller. De behöver vi inte köra med 830 newton. Så. Coilsen är på och de är rätt. Jag skulle vilja veta lite vad som döljer sig på den här. Så vi tänkte om vi skulle dra och tvätta den. För jag menar, jag ville veta, är det någon rost på gång här? Och liksom, den är väldigt, väldigt, väldigt skitig. Så städa ur den och dra och tvätta. Let's go! Hej, hej. Test, test. Säg något. Kom med. Ja, test, test. Hello, welcome. Kanske vi kommer få se vilken färg bilen har. Volvo V70T5. Dirty, dirty car. And we are about to wash it with the power of purest. Den här bilen är otroligt skitig. Som ni kommer få se, eller redan har sett på ett litet klipp. På alla smutsiga detaljer runt det här fordonet. Så vi ska börja med den här, Purest W nummer 1. Så det är en wheel cleaner och iron remover. I så. Fälg och skärmkant kommer vi lägga den här. Runt så här ish. Och nu är kanske vi några lätta sprut längst här och så på hjulen. Ja, och nu är vi inomhus, inget direkt solsken, ingen värme. Vilket gör att vi kan lägga på den här först och låta den verka länge. Ja. Det enda man ska tänka på är att man ska aldrig låta den torka in. Precis. Vilken du får vara ganska nära. Bra spridning. Åh, herregud. Alltså de här fälgarna är kaos. Och alla produkter vi använder, de finns såklart i beskrivningen. Purest är en av våra huvudsponsorer. Vi älskar att jobba med dem och deras produkter. Det blir alltid så nice. Så vi ger den här 2 minuter och sen ska vi lägga på kallavfettning. Om man kollar här till exempel. Här, ingen kallavfettning eller iron remover och jag kommer inte ihåg vad medel heter.
Det är ju baserat på någonting på P, tror jag. Men den andra avfettningen vi ska köra, som är en alkalisk. Den kan vi köra hela vägen upp hit, vilket är bra, för här uppe ligger mycket skit från träd och grejer. Kolla här, från lönn, en liten fläck. Usch. Och då kan vi se här att efter en minut har den redan börjat aktiveras. Som vi ser. Jag har precis kört ett helt varv runt bilen. Och man ser att det var ju värre på framhjulet än vad det var bak. Jag har en teori. Eller har jag varit snålare bak? 70% bromsverkan fram, 30% bak. True. Åh, det är så smutsigt! Ja, det är så kul. Jag tror vi ska börja lägga på nu. Ja, kör! Kallavfettning. Och den har vi då redan förberett och haft i en trycksbruta. Och den här är ju en kallavfettning, så den här löser ju upp allt äckel som inte är från naturen, helt enkelt. Dubb och sånt drar upp mycket asfaltskit, och den löser även upp vägsalt och såna här grejer. Helt perfekt att använda på vintern. Sällan vi använder den på sommaren faktiskt. Kanske en, två gånger bara. Snyggt. Ja, vi tar en återblick på fälgen här som ser absolut hemsk ut. Herregud. Och jag längtar efter att få spola. Yes. Yes. Oh my god. Vänta, stopp. Åh, jag älskar det. Kör. Nej, det är röda bromsor! Ja. Här ser vi. Och så. Är den svart eller är den blå? Svart. Vad har jag ens hänt här? What is this? Vad är det du har en? Vänta, pausa lite. Vad är det där? Jag har inte ens sett det förut. Det är typ ett stort hål. Ja, där ja. Ja. Hål. Jag sa ju det, vi kommer tvätta bilen och hitta en massa skavanker. Ja. Det kommer vi verkligen, verkligen göra. Då så, här har vi resultatet. Jag vill bara poängtera att vi körde ingen borste. Så vi är ju inne på nästa steg här nu. Där vi ska lägga en alkalisk avfettning, och då brukar jag passa på att lägga ett lager till med wheel cleanern. För om det var så att den inte tog något första gången, så tar den det nu. Den har ju tagit sjukt mycket. Ja, det som är kvar, det är lite i hörnen där, vilket hade försvunnit om vi hade valt att borsta rent dem. Alltså, man måste ha en borste. Jag orkar inte borsta. Om man vill ha det 100%. Det är skönare att spola. Ja. Och sen är det alkalisk. Alkalisk. Och då kör vi. Kör vi över hela bilen, så vi får bort allt. Är den koncentrerad vi kör nu eller? Nej, den kan blandas till en på 20, vi kör en på 10 nu. Är det en på 10? Yes. Ja. Varsågoda. Here we go. Beautiful. Och den här tar ju allt som kallavfettningen inte tar, helt enkelt. Fågelskit och gamla träd, äckelpäckel och lera som har setat länge. Lera. Ja, den grusvägssmuts. Ser man att den jobbar på här.
Man kan lägga den både på blött och torrt, det spelar ingen roll. Så det är viktigt att ni svänger samma handled? Nej, då kommer den dra i sig luft. Vetan har jobbat en andra sväng här nu, så att det kommer bli riktigt bra. Snyggt. Hallå, my friend. Vill du spola nu eller? Ja, det kan jag göra. Jag vill köra en fälg. Hade du kört nerifrån och upp nu med det? Alltid. Bara kolla. Det är ingen avrinning alls. Ingen avrinning alls. Det ska bli väldigt härligt att slå på lite wet coat på den här. Ja, verkligen. Fälgrengöring, kallavfettning, alkalisk avfettning. Nu har vi spolat av allting. Yes. Och nu ska vi ha på ja, äntligen. P1 heter den, va? Och det blir ett skit. Se till att din bil är tvättad. Innan du torkar bilen kan du applicera P1:an genom att spraya det på den våta ytan. På en gång efter att du har sprayat den så spolar du rent med vatten. Låt den inte torka. Torka sedan av bilen. Så spraya, spruta, torka. Jag tänkte vi skulle köra halva hul. Mm. Halva hul. För när jag lägger på den direkt så kommer huvudet att reagera. Ja, så spruta härifrån så inte blir någon stänk på den här, ja, sidan då. Se till att du har din fokus redo bara. Min psykiska fokus är redo. Kamerans fokus är nog där, tror jag. Då kör vi. Nu spolar vi av halva huvudet en gång så ser vi hur det blir. Oj, nu ser man verkligen vilken skillnad. Blöt. Typ torr. Två sprut, inget. Vi har inte torkat av. Nej, nu ska vi bara spola för att se vad som händer. Ja. Alltså, yes. Wow! Okej, är ni redo då? Hur är det ens möjligt? Varför inte ens applicerar vi hela huvuden? Det var bara två peppar. Magic. Det här är crazy. Är det lagligt? Det är underbart. Det var sjukt. Ja, men ska vi spruta det här över hela bilen och torka av och göra på riktigt? Grejen är den här tillsammans med Pures stora torkduk är helt sjukt, för då kan du få hela bilen torr på en duk. Alltså du behöver aldrig vrida ur den, ingenting. Så, sen kör vi tak. Maybe. Ja, fyra. Fyra. Jag brukar köra sidor och alltihopa så att... Ja, kör allting. Jag måste köpa mer, det börjar ta slut. Oh. Här är rutan. Men hallå, stopp och belägg. Skulle vi inte torka den? Jo, när allt är klart. Nej, det är riktigt ballt alltså. Riktigt fränt. Det är som att vattnet bränner sig. Att det bara, aj. Ja, vad fränt. Hade vi inte gjort det här steget nu. Så nu ska vi ta en pärla i taget och dra bort från hela bilen. Ibland så kan man ta med sig några Para. På vägen. Nej, men helt ärligt då. Hade man inte gjort det här steget så hade det här inte funkat alls lika bra. För eftersom taket nu har blivit så här hydrofobiskt eller vad det heter, för att vattnet vill bort. Det gör ju att det kommer åka upp i den här. Watch this, boys. Nu är det bara några pärlor. Dry. Torr bil. Ha! Ha! Ja, det är nice. Det är nice. Jag håller med fötterna där. Och jag gick ju jättenära bilen. Oj, sorry. Du är förlåten.
Man hann ju knappt se att den är så blöt innan. Sorry. Och vi har fans här i bakgrunden som är här och hejar på oss. Den här hade... Oj! Okej, här kommer det fram grejer som man inte såg innan. Åh nej, säg inte det. Den här dutsrepan på huven. Det är bara en stor... Alltså, den går ju garanterat att polera bort. Kolla glansen på taket och hur den leder av här in liksom. Oh, så finns det en hal. Men den här är mer repan här innan. Ja, ja. Ja. Jag har för mig att det här... Jag filmar ju dig i... huvuden liksom. Men ingen är... Men! Oh, jag krokar i min blinkers. Har du berättat vad du köpte den för? 5000. 5000? Så för 5000, då gör det här ingenting. Fatta och gör ett... För nu har vi byggt ett widebody 1.0. Det första vi gjorde till Vimern. Sen byggde vi 2.0 med lite kortare, lite aggressiv breddare. Tänk att göra ett 3.0 kit på en V70. På, det är coils, bara slammar den i botten. 11 tums fälgar, 3.0 widebody. Så helt plötsligt har vi förvandlat 5000 kronor till 100 000 kronor. Ja, den är faktiskt finare än vad jag trodde. För 5000. Ja. Men det kommer fram mycket konstigt gör det. Ja, det är så här... Såg du det här när vi köpte den? Att det är hål här? Ja, men det såg jag. Varför sa du det? Nej, men när vi kom hem såg jag det. Inte då. Oj, vad dålig den är. Här kommer ett montage på vad man får för 5000 spänn. Det var inte det där jag menade med ett montage. Pissa på kuken, pissa, pissa på kuken. Oj, va? En gång till. Så här kan det se ut. Så kan det se ut. Det här får man för 5000. Och en bula. Biltema bronsbelägg, 5000. Det här får man för 5000. Ja, men den är ju elektrisk också. Just det. Så det är plus minus noll på den. 5000 spänn. Röda bromsok. 5000. Coils, 5000 spänn. En LED-ram från Wish. Och en, satt den så löst. Och en otroligt livsfarlig kabeldragning. Ja. Som kommer ut här av någon anledning. Oj, varför får ingen fokus så? 5000 spänn. Ja, men den är inte livsfarlig. Däremot så får man 250 häst. Man får en besiktad bil. God V70. Och bäst av allt, är ni redo? Fungerande tanklocksflärp. Jag har aldrig haft en V70 som har en fungerande tanklocksflärp. Jag kan inte prata. Jaha. Nej, tillbaka till garaget. Då är vi åter tillbaka här i garaget då. Efter en liten omgång i tvätthallen. Och det sista steget här nu då, innan jag tänkte att jag ska ta den här i bruk, det är att serva den. Så bilen är redan uppe på lyften här, så jag släpper bara på oljelocket, lägger det på sidan och drar upp oljestickan så att vi liksom frigör allt vakuum. Och sen har jag faktiskt förberett här. Vi har ett oljefilter här från oljemagasinet. 17 för pluggen, den här för oljefiltret, och sen köpte jag en stor dunk på Biltema. Så. Åh, vad lugnt! Look at this! Titta! Ingenting. Sådär. Släpper man det så brukar man kunna dra det för hand sen. Då kan det komma lite. Där släpper vakuumet. Nej, då kan man bara ta den rakt ner. Och så vänder man den. Då låter man filtret rinna ur. Där har man den. Kan man först ta filtret. Trycka i. Tills det klonkar till. Det är ju att ett spår är bredare. Man ska kunna se det i alla fall. Och så får man bara ta i lite helt enkelt. Och när den är på, då ska den också oljas in. För framtida servicer. Oj vad oljet det var. Allt blir nytt och fräscht, och skulle det vara så att det kommer ett läckage nu, då kommer det vara väldigt tydligt att det är ny olja som läcker, så att man vet det.
Han är på lägsta. Så nästan en lite till då. Där har vi det. Där har vi det. Jag kände att det var där. Där. Perfekt. Och det här egentligen då innebär, det är ju att jag snart kommer kunna börja renovera kul på julbilen. Och det ska bli riktigt kul. För den har mycket som ska gås igenom. Och det ska bli... Jag vill liksom att den ska kunna gå 10 000 mil till i min ägo på typ 1-2 år. Alltså kör otroligt mycket bil i tjänst och den drar mycket släp och trailer och du vet sådär. Så att det ska bli riktigt gött. Och ni hänger med genom att prenumerera på kanalen. Varje måndag, varje fredag så kommer det nya videoklipp. Året om! Tack för att ni kollar.